välkommen till Destroyer Live 108 eller 8. Och idag har vi Alex 108. Ja. Nej, men det var idag har vi Alexander utan headset, så han hör oss lite dåligt, men problemet var att han har grejt att ödelägga headsetet sitt, och det headset han hade extra, det hör ut som Lemmy under vatten. Ja, nej, men jag var ju tvungen. Jag var ute och reste i helgen och då gick mitt headset sönder som jag har haft ganska länge. Och då fick jag bara hoppa av ett byte där och köpa ett par billiga headset. Jag var tvungen att ha någonting. Och då, de funkade inte så bra. Har du med dig headseten när du är ute och reser? Eller vad? Ja, men alltså det är bara vanligt sånt som du har. Aha, okej. Okay. Ja, ja. Det är inte alltåligt. Liksom. Okej. Okay. De går inte länge som helst. Ja. Ja, okay, ja. Nej, men det går nog rätt det här så länge, ja. Men så länge du hör oss. Ja, du kör utan headset och jag kör utan skägg. Ja. Mm. Ja. Nyheter är nog ja, tidigare under den här dagen när vi spelade in så släpptes första Europa-datumet. Mm. Fredag den 12 juni 2020 så spelar Kiss i England i Derby. Det ligger 2,5 timmar från London. Ja, är det Derby? Det är Donington. Ja. Nej, Derby ska tydligen stå det på sogen. Är det inte på Donington längre? Nej, jag tror inte det. När jag gick in och kollade. Ja. Vi får väl trippelkolla det okay. Sen här. Men i alla fall, och då kommer Kiss spela på fredagen som huvudakt och Iron Maiden på lördagen då. Någon timma innan så kom det ju någon sån här fake news med AC/DC och Kiss och sådär. Så att det är alltid lite kul när det dyker upp sån här... Kallar du inte fake news, kallar du något annat? Det är ja, okej. Okay. Ja, stort sett, nej, men stort sett det som blir kallt fake news är sanna nyheter. Så det är sån där. Ja. Ja, så att nu har vi ju lite mer bekräftat vad Kiss delar vad Kiss ska göra. Vi vet ju att det surras om vad heter det, Sydamerika nu ganska frenetiskt. Ja, men jag syns jag så ett land om att det var snack om Sao Paulo i maj. Mm. Då är det mycket senare än vad som var sagt tidigare då, för att de har pratat om det jag har hört om Sydamerika har varit mars. Vi har hört talas om okay. Sydamerika. Ja, men kanske det är mars. Kan vara att de åker ja. Lite på festivaler också emellan. Ja, men och sen så har vi ju och är det 3 Kiss-konserter som vi redan vet ska bli av i USA också. Och frågan är ju vad som hände med de här konserterna egentligen någonstans. Nu är det bara en egen gissning, jag vet inte vad ni säger, men jag gissar ju också att biljettförsäljningen inte hade varit helt enorm till de här spelningarna som ställdes in utöver den officiella orsaken med Gene Simmons. Som vi inte vet så mycket mer. Eller vet vi något mer? Eller vad? Ja, men det var ju bara en koncert. Ja. Jag tror vi får hålla isär det lite. För att då har Gene Simmons där att de ställde in spelningen i Salt Lake City. Ja. Men sen har vi de här andra spelningarna då, som de flyttade. Ja. Som var i, vilka spelningar var det nu igen? Det var Los Angeles. Ja, och det var ju... De var ju... Los Angeles skulle ju vara den sista spelningen på turnén, va? Ja, men de är nog möjligt att de har flyttat på grund av att de regnar med att sälja fler biljetter hvis de utsätter det. Men jag tror inte den sista konserten som blev utsatt egentligen hade något med de 2 utsättelserna att göra. Vad tror du, Alexander? Nej, alltså det jag, om jag har förstått allting rätt. När det gäller de här 2, vad var det nu? Det var Staples Center och så var det inte Oakland då också? Jo, Oklahoma. Nej, Oakland. Nej, okej, ja det var. Ja. Och om jag fattar allting rätt, jag har hört lite sådär liksom, jag vet inte vad som är rykten och som är sant, men jag har hört lite saker om att när de här 2 spelarna skulle vara så hände det extremt mycket annat i de här områdena under samma vecka eller till och med under samma helg. Så att det var liksom svårt att konkurrera. Det var några stora fotboll, alltså amerikansk fotboll som NFL-matcher
Och det var några sådana grejer. Och det var helt enkelt taskig timing när det gäller de spelningarna. Mm. Och så är det kanske i USA också att i USA så har vi sagt tidigare att det är väldigt vanligt att de säljer biljetter väldigt sent. Är det då en stor fotbollsmatch så är det nästan omöjligt att konkurrera med en sån match. Ja. I Sverige funkar det, i Europa funkar det annorlunda. När biljetterna släpps ett halvår innan så köper ju alla då. Då kanske inte ens de här fotbollsmatcherna har kommit ut där. Nej. Så att det är liksom lite annorlunda upplägg på det. Men det är så jag har hört att det var liksom extremt mycket liksom som hände just liksom i de här områdena just när de här spelarna skulle vara. Och det är liksom anledningen till att de har. Ja. Men det låter väl vettigt. Och vi vet också och det är då dålig biljettförsäljning är ju skälet till detta. Ja. Mm. Ja. Och vi har ingen mer information om vad som har hänt i Simmons heller, va? Nej, men det om det är något medicinskt så kan det ju vara helt sån det kan vara något i en fot. Ja. Det kan vara något i en fot och det tar 6 veckor och bli bra och då behöver han det till kisscruisen. Så kan det ju vara. Ja, men jag har också jag hört angående de två andra så hörte jag också om att det var det kunde ha något med det att få sent scenen till Australien att göra också. Okay. Att det var väldigt mycket billigare för dem att få sent scenen hvis de sände scenen en del för. Okej. Okay. Så hvis det er kombinert med at de kanskje kan selge flere, det kan jo være flere faktorer som er oppe i alt dette her, sant? Ja, men det kan jo sikkert ha med logistiken å gjøre også. Ja, ja, men det er jo ikke omöjligt. Det var lite roligt nu, Jim Simmons, han twittrade ut Destroyer-tidningen häromdagen också, så här helt plötsligt. Så han är ju ändå lite aktiv och sådär och så ser det ut som folk har begynt att få den där The Hottest Brand in the Land-boken, vanlig version nå, för den sleit i nog väldigt med att få till USA och få sent vidare, men nu är den ändligen på väg till alla. Ja. Och vad är det senaste med Vinnie Vincent då? Du ska inte tulla med det. Nu är det julemöte på samma måte som bursdagsgrejerna. Ja, det är ju 3 månader kvar till julafton nu när ni ser det här avsnittet, så att det fan, det är jävla att tänka på. Uff. Ja, alltså du blir stressad redan nu. Nej, vinterhelvete, ja, det är sån där. Du klagar på sommaren, för då har du jävligt mycket att göra på jobbet. Ja, men jag klagar ju inte på sommaren. Nej. Jag har mycket att göra, men jag klagar inte på sommaren. Men jag är inte glad i vintern. Nej. Men det kunde vi skrivit en hel bok om, det tänker vi kunna ta här. Men om vi bara går tillbaka till Europa här nu då, 12 juni då, är det frågan om det är början på en stundande Europaturné eller om det är mitten, eller vad tror vi? Jag hoppas det börjar i maj i så fall, för det är så jävligt trist hvis de ska lägga det ut i juli, för det är så jävligt många, särskilt när du har på börjar komma i vår ålder, så är det juli är typ sån semestertid liksom, så det fuckar upp så väldigt för så många. Det ska bli intressant att se hur lång turné det blir också, som Magnus sa. Blir det så här, du vet, som blir det så här 25 spelningar eller gör de så här 15 spelningar eller vad liksom. Vad blir längden på turnén? Det har vi ju liksom, det kan man ju alltid spekulera om. Jag menar, snart vet vi kanske lite mer, men festivaltiderna börjar väl här nu, och det är väl lite omöjligt att det blir ytterligare några festivaler i Europa. Det blir det helt säkert. Ja. Och samtidigt är det lite intressant också när de går ut med den här download så pass tidigt. Det är fortfarande september. Mm. Men de förut så har de gått ut med Europadatumen efter att kryssningen har varit. Ja. Men nu är det ju väldigt lång tid kvar till kryssningen är. Så det ska bli intressant att se liksom hur länge det kommer dröja innan fler datum dyker. Ja, men jag hoppas de gör det nu i september. Ja, sånn at, det vore det bästa.
Men hur är det med Sweden Rock? Har de presenterat, inte för att jag tror att Kiss kommer dit, men har de presenterat några band än eller nej? Det är väl runt första november de plejer att börja komma nu. Okej, ja. Ja, det är nog sånt. Ja, så, men just med download här har ju inget, Kiss kan ju inte styra det här någonting. Det är ju inte de som bestämmer det här då, så att ja, vi får väl se om det blir någon mer festival som men du har väl inte råd till det, för du ska väl bruka upp hela Kiss-budgetet ditt för nästa år på juletrefest samma med Vinnie Vincent. Ja, precis. Jag kör båda dagarna på Vinnie Vincent där. Ja, men det är två dagar. Ja, det är två dagar, ja, precis. Ja, men du betalar bara, du betalar för allt sammen. Ja. Så denne gang skulle du inte laga maten selv en gang, du skulle beställa catering. Okej, okay. Ja, det kan bli hur bra som helst. Det här Vinnie Vincent, vi jul och allt. Så ja. ska man ha med sig julklappar till han också så han. Det bestämmer du själv, men det bör du göra alltså. Ja. Nej, men vi kan väl säga så här också att det kommer ju inte att bli någon mer spelning i England troligtvis. Det känns som det här kommer att bli den enda Englandsspelningen med tanke på att de gjorde så pass många Englandsspelningar i år. Men det stod faktiskt på deras hemsida att de promotade som enda UK-spelningen så att helt rätt. Men det är också så jävligt rart då. Nej, precis. Så att vi hoppas på Norge och Sverige, men snälla, inga festivaler utan riktiga konserter nu vill vi ha i Norge och Sverige. Ja. Okej. Ja. Men ska vi börja med det vi hade tänkt att göra idag då? För det är ju 10-årsjubileum i år. Mm. För två skivor. Ja. Känns konstigt. Ja, det känns inte som när jag läst så länge sedan. Nej. Här är ju extra speciellt idag när vi spelar in, så fyller min yngsta son 10 år också. Så att man får perspektiv åt alla håll här, hur snabbt tiden verkligen går. Och, vi ska prata om två skivor, va? Ja. Mm. Ja. Vi hade tänkt att starta med Sonic Boom. Mm, just det. Det är Kiss näst senaste skiva. Sonic Boom. Det är jävla att tänka på att det är näst senaste och så är det 10 år sedan. Ja. Precis. Det känns väldigt konstigt. Alltså, om jag bara börjar freebasa lite. Det är 2009. Då var jag 11 år sedan senaste skivan innan hade kommit. Och det var ju Psycho Circus. Så att alla vi kommer ihåg att det var ju väldigt konstigt från 98 till 09, och man hade väl nästan någonstans slutat tro på att Kiss överhuvudtaget skulle göra någon musik, eller vad känner ja, och så de hade ju gått en sån period för där hvor både Paul och Gene var på den där nej, nå var det ingen vits att spela in för det skivet, för folk lastade bara ned. Folk köper inte skivor längre, så det är ingen idé att göra någonting. Ja, när de kom på konsert så vill de bara höra, det var väl Paul som sa det, när folk kom på konsert så vill de bara höra Love Gunner likväl. Ja, men vet du, jag får ju en känsla, nu kommer inte jag ihåg allt i detalj, men någonstans så har ju Paul Stanley, Gene Simmons och Doc McGee suttit ner med den största varuhuset i USA och gjort någon form av deal och sett någon affärsmöjlighet hur de skulle få ut ny musik och sina gamla skivor. För 2009 precis som idag så hade ju skivförsäljningen försvunnit och även de fysiska butikerna på något sätt, va, och genom det här stora varuhuset i USA så såg man väl en möjlighet att kunna sälja Kiss-skivan. Såldes den inte också exklusivt i USA hos Walmart, vad heter de? Ja. Ja, men nu ska det sägas att för det här så Kiss hade ju heller inte någon platkontrakt. Nej. Så
Sen tror jag att året innan, 2008, då för mig att AC/DC gjorde en deal med Walmart. Okay. Och sålde sin platta där. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Heter den Black Eyes? Nej. Ja, stämmer det. Och det jag husker inte vilken andra band som har gjort det, men det är flera band som gjorde för det. Och... Ja. Ja. Men det här är ju klassiskt när ett stort företag försöker hitta nya sätt att tjäna pengar. Här är uppenbart att de har sett om kan vi gå in på stora världsartister och göra dealer direkt med dem och så säljer vi det exklusivt hos oss. Så att jag menar, det gjorde de väl säkert under några år då. Och då var det AC/DC, Kiss och några andra. Men jag har för mig att Kiss sålde väl även lite gamla skivor i det här paketet, att de fick någon form av ställ i och där även Destroyer och några andra klassiska, så att det var ju ändå ett sätt för Kiss att få ut jag vet inte, nu gissar jag bara, men det kanske till och med fanns för pengar som redan var säkrade i den här dealen, att Paul Stanley och Gene Simmons och Kiss fick en säkrad summa, för att 2009 så var det ju väldigt osäkert. Säljer man 1000 skivor eller säljer man 10 000 skivor? Vem betalar inspelningskostnaderna? Och här kanske man hade vissa saker säkrade. Att man såg... det var helt klart. I utgångspunktet så är det tydligt att det har varit en sån packepris för att de har fått så mycket i utgångspunktet. Så om det är till ett visst tak, det vet jag inte. Men... Men vad jag hävdar med det här, det är att någonstans har det gjorts en affärsuppgörelse lång tid innan att det här ska vi göra 2009, och då ser Paul och Jean möjlighet, men nu gör vi en skiva, nu gör vi det här, nu kan vi sälja in en turné, nu kan vi sälja den här på Walmart och sen kan vi åka ut på en stor turné och promota oss själva och sälja biljetter och alla de här sakerna, så att det är ett större sammanhang som man har gjort det här och släppt sina tyglar att våga ge ut ny musik. Helt klart, men jag vet i vilken räckefull det har kommit, det vet jag inte. För Paul har ju också sagt att under 2008-turnén så syns det var så kult att spela samman att de faktiskt hade lust att spela in en skiva. Så det kan ju hända att lysten har kommit där först och så... Ja. Och så har de shoppat idén efterpå. Nils, jättebra inlägg faktiskt där, för att om vi minns tillbaka på de här åren innan och vi tar 2008 precis som vi pratar om, så var ju det ändå lite, det var ju chockartat framförallt i Europa med den här turnén som blev faktiskt större än återföreningsturnén. Alltså 2008-turnén var ju gigantisk, kolla i Sverige och man sålde ut Stockholms stadion med Tommy och Eric. Helt plötsligt så hade den här frågetecknet med nya Kiss då, med Tommy och Eric. Det hade suddats ut exempelvis i Europa då. I USA hade väl man gjort en stor turné då med Poison, men det var ju flera år innan 2004. Sen tog det väl liksom ett tag också för den här sättningen och liksom kanske bli bekväma med att göra en skiva också. Ja. Jag menar, det är väl kanske ingenting som de hade tänkt att 2005 så går vi in i studion och gör en Kiss-skiva. Utan då hade ju inte den här sättningen spelat tillräckligt länge, så det krävdes väl kanske några år innan det, liksom det blev. Det skulle bli realistiskt om man säger så. Mm. Precis, för låt oss säga, ta den här Rock the Nation-turnén 2004 när de körde med Poison där. Jag menar, hade Kiss kommit med en skiva där, alltså publiken var nog inte mogen för en skiva exempel 2004 eller som du var inne på, Alexander, så att det här behövde nog mogna in och sjunka in. Men jag vill återigen gå tillbaka att jag, min känsla när det gäller saker med Kiss, det är när andra ser möjligheter att tjäna pengar på Kiss, då blir det någonting av det hela här, för att just med, hade inte det här Walmart-grejen dykt upp så är det inte säkert att det har kommit en skiva, även om det är det du säger, Nils,
så tror jag ändå att det är flera olika. Nej, det är helt klart. Jag tror inte Paul och Gene gör någonting som helst där utan att jag är säker på att de får betalt för det. Nej, precis. Och här såg de ett vettigt sätt faktiskt att få ut sin musik, för det var det stora frågetecknet 2009. Hur ska man få ut en skiva? Jag menar, hur får man ut en skiva 2009 till alla mackar runt om i USA eller Sverige eller Europa? Hur funkar det? För jag menar, spelreglerna ändrades ju hela tiden under de här första åren på 2000-talet. Det får vi inte heller glömma av. Men i alla fall, skivan dök upp. Och om vi börjar med det som vi Kiss-fans alltid upplever först, eller det är egentligen den första kontakten vi har haft med Kiss. För många, man har ju sett ett skivomslag innan man har sett eller lyssnat på musiken. Så vad ska vi börja med, hur vi tycker, eller vad? Ja, men jag sa nej lite historiskt sett. Ska vi se vilken dato var den kommit? Det var 6 oktober den kom ut, var det? Stämmer det? Ja, det är ju det låter stämmer. Ja, men Modern Delilah ble jo sluppet på nett nok så lenge før skiva kom ut. Det kom ikke jeg ihåg faktisk. Jo, han lå ut for streaming lenge før, så du hadde jo fått forberedt deg litt på hvordan noe kom til å høres ut i så fall. Ja. Ja, men jeg, precis. Men det var jo også mye, hvis vi går tilbake til albumcoveret, så var det jo, det var jo også en litt hypa først at de skulle få tak i Michael Doré som hadde laget Rock'n'Roll Over-coveret. Hur lång tid innan fick vi reda på att Kiss skulle göra en skiva? Var det börja? Nu minns jag att visar de inte upp bilder och sånt i studion redan? Jo, men det visste, det var såna korta filmklipp från studio. Ja, men det var nästan ett år före, va? Var det inte det? Väldigt länge, eller början av januari eller något sånt där? Ja, om det var så tidigt husker jag inte, men det var i så fall på senvinter, vår liksom. För jag för mig att det var väldigt tidigt och ja. Ja, men jag husker för de klippen då syns jag var jävligt kul, och det var jävligt kul att höra på, för det hörte så väldigt rått ut i förhåll till vad du förväntat. Och det var liksom så var det också en lättelse att inte den där vad heter låten från Detroit Rock City? Ja, att den blev den sista låten som Kiss någonsin gjorde. Nothing can keep me from... Ja, nothing can keep me from you. Och att Psycho Circus inte blev den sista skivan, liksom. Jag tror det var många följde en lättelse med det, alltså. Och sen med de här videoklippen och det här, så vill de visa också att de var ett band. Ja. Att vi är inget spökband med hemliga snubbar som sitter och spelar trummor och gitarr, utan att nu är vi ett rockband igen, eller vi är ett band med 4 medlemmar där alla det var nog väldigt viktigt för dem att visa det då. Just att, som du säger, att vi är liksom ett band, vi är en enhet. Och det var som jag sa tidigare, det hade nog aldrig kunnat hända 2004, för då var de inte tillräckligt bekväma med det. Det krävdes liksom några år till. Ja, innan sen tror jag också, vi fans är ju förlåtande. 2004, 2003, 2005, det var fortfarande lite sår i ögonen och öronen att originalgänget hade misslyckats igen och hålla ihop det, och att man den här diskussionen som alltid är med sminket och det, så att och så tror jag rätt och slett det var ett helt annat marknad för Kiss i 2009 än det var ett par år för, alltså. Så var det. Absolut. Suget hade kommit tillbaka lite också, tror jag, lite så. Men så var det jo veldig mye fokus. Jeg synes det var nok så mye fokus på det at Paul skulle produsere, at de skulle produsere og gjøre alt selv. Ja, just det. Og han produserte sammen med Greg Collins, han heter. Han som er... Ja,
Exakt. Ja. För att för det är ju Kiss som har gjort alla låtar. Man har ju ingen ingen utifrån överhuvudtaget. Nej, men det var mye av poeng også, det. For det, det, ja. det var litt tilbake til den der revenge-greien at ja. Vi skyter noe, nå skyter vi noen som prøver å komme og skrive låt sammen med oss, liksom. Mm. Bort, bortifra på revenge hadde vi Vinnie Vincent. Det var... Ja, ja, exakt. Ja, han var jo med der. Ja. Ja, det, ja, det var... Men vet du det, omslaget, jag har ju båda omslagen här framför mig och båda är signerade också. Det är ju kul. Mm. Tyvärr har jag två Eric Singer och ingen Tommy på min märkte jag nu. Jag trodde att jag hade alla men jag ska bara dra men, för en an här. Ja, vad jag vill säga med det här är att jag tycker att Sonic Boom omslaget funkar bättre på CD än på skivan, LP-skivan. Jag tycker att det är mer kompakt och hur ska man ja, det är snitsigare. Här tycker jag att det blir lite för stort. Det blir lite för ja, ser lite för billigt ut. Det är inte coolt hela vägen. Men som Sonic Boom-loggan ser mycket snyggare ut på CD:n tycker jag än vinylen. Ja. Ja, exakt. Men nu ska jag säga att detta är 2009 så du har ett design som är lagd för en CD. Det är inte vinyl. Exakt. Vinyl är inte det stora längre. Nej, exakt. Och det är det man nu 10 år efter ser tydligt att när den här står i CD-hyllan så är det ganska snyggt om man gillar det klassiska Kiss. För någonstans så har man ju velat skapa någon form av rock'n'roll over-känsla med omslaget, eller? Ja, men problemet är att du har... Jeg liker det coveret, men samtidig så er det også typisk tegn på at du har brukt den mest fantastiske designeren så de kunne brukt helt feil. Ja. Det er fordi, sånn som jeg har forstått, så har blandet Paul seg veldig i hvordan det skulle lages. Ja. Så hadde det vært opp til Michael Doré, så hadde du ikke hatt det. Det var Paul som ville at det skulle være bilder foran der. Okej. Okay, okay. Ja. Så hade forskjellen på Rock and Roll Over och Sonic Boom är att på Rock and Roll Over så är det Michael Doré som har gjort akkurat som han vill. Ja. Det där är Michael Doré med Paul som har många meninger om hurdan ting bör vara samtidigt. Ja. Så det är alltid det blir bättre. Han tycker massa saker på Paul. Nej, men det blir en kompromiss, vet du, och kompromisser blir aldrig så bra som hvis någon får köra igenom en eller att någon får köra den sin 100%, det gör att ting blir stort sett att det blir jävligt bra eller jävligt dåligt. Det är sant. Så, ja. Det är lite roligt när man öppnar den här CD:n så Eric Singer sitter ju bakom CD-skivan medan alla andra medlemmar är på själva omslaget. Mm. Så sen Jim Simmons har ju en helt annan bild när han räcker ut tungan än han räcker ut tungan där också, men nej, men det men där har du också man är så övertydlig. Paul Stanley gitarr, lead vocals. Ja, men det är ju inte de samma bilderna som är inne i det hela tatt. Nej, det är det inte. Nej, det är annorlunda. Ja. Men jag syns det funkar bra sån, men det blir ju mer naturligt. Du har ju den andra, den där enklare Roadrunner versionen då, den europeiska. Just det. Ja. Ja, som bara är du har den där då. Ja. Och då får du ju inte det problematiska. Då har du ju det där in.
Ja, just det. Innekorv är vanligt sånt där och då blir det knappt problematiskt längre. Sen det här pratar man ju inte om, men om du tar vinylskiva eller vad säger jag, CD-versionen och man vänder på den här, så har du låtarna som vi ska prata om alldeles strax, men det är ju faktiskt två bonus skivor här med. Det är ju alla de här nyinspelningarna på ska vi se 15 låtar av Kiss största låtar, och sen så är det också en bonus DVD. Så att snacka om att de tryckte in mycket grejer för att man skulle köpa den här skivan, så att nu vet jag inte hur det var på den amerikanska versionen. Vad hade de någon bonus där också eller? Ja, ja, okej, det samma. Ja. Men så är jag inte säker på hur det tälles salgsmässigt, för det kan gå till att det är två CD:er där, att det blir talt som två CD:er när det sålde. Ja, men det är jag inte helt säker på. Nej. Men ska vi ta en liten genomgång av låten eller? Ja. Och då ska vi då tar vi alla låtar, så ska vi säga 1 till 6 på. Ja, som tärningkast. Ja, precis. Ja. Så det verkar som folk likte det när vi gjorde på Live to Win, så då prövar vi göra det lite på samma måte här. Modern Day Delilah, Alexander kan få starta. Tycker väl att det är en okej öppningslåt på skivan. Det blev ju även öppningslåten på konserten sen. Det kändes ju liksom nytt och fräscht. Vi kan ju prata om turnén sen, men en öppningslåt på skivan, en öppningslåt på konserten. Jag tycker väl att det är en helt okej låt. Kanske var liksom lite annorlunda låten då än vad man kanske hade förväntat sig. Men jag ger den faktiskt en femma i låten. Tycker den är så pass stark ändå. Jag försökte tänka lite här också hur det var, liksom hur jag upplevde skivan när den kom. Och jag har kommit fram till att det är väldigt typiskt mig, ungefär som en Live to Win-skivan, att jag lyssnar på någonting väldigt intensivt. Jag kommer ihåg att jag lyssnade väldigt mycket på Sonic Boom liksom höst, vinter, vår, då liksom 09-10. Då lyssnade jag jättemycket på Sonic Boom, men sen var det ungefär som att efter turnén där 10 så glömdes liksom skivan av på något sätt. Då hade jag liksom lyssnat klart på den skivan på något vis då. Så att det är lite grann som Live to Win, att det är kul att liksom återuppleva de här låtarna så många år senare. Men ja, nej, med Modern Day Line tycker jag är en stark öppning, och den får liksom en femma på den. Och du, Magnus? Ja, jag faktiskt också. Jag fuskar inte och kommer säga vad jag tycker som Nils eller Alexander, utan jag har faktiskt också skrivit en femma på den här. Jag tycker titeln och hur låten framförs var lite oväntat, och det här var ju första singeln, och så här, jag hade kanske inte tyckt att den borde varit första singel på skivan, eller den som de promotade, för det var ju den här låten de spelade på David Letterman, och det var ju det här de lanserade skivan här. Men nu när jag lyssnade senast på den precis innan här, och jag tycker att den går lite långsamt låten, men jag tycker den är en femma, tycker jag gillar den. Bra, Kiss, klassisk Kiss. Jag för min del så är det sån där, jag hade lite den samma känslan när jag hörte Modern Day Delilah som när första gången jag hörte Unholy. Det var sån där, ja, det är tillbaka där, detta jag vill ha. Så det säger egentligen vad jag menar om låten, men jag syns den har så, jag liker så väldigt gott den nya rytmen, och det är som okej, den är kanske lite seg till en start, men det jag syns det funkar så väldigt bra, den svinger så jävligt bra. Så är det, och det jag syns är skickligt kul in i den, men samtidigt så det blir liksom tydligt att Paul har dålig stämme, det är det där skriker mitt inne. Ja, det gillar jag inte. Jo, jag syns det är dödskult. Jag skulle bara önska att det hade varit när han hade bytt lite grann bättre stämma än han hade då. Jag älskar sån ting som det där. Där Gene har det samma på Monster, och är det Back to the Stone Age på begynnelsen där, så är det bara sån där ordentlig primalskrik, och det syns jag är helt kult. Men helt klart en stark femme för mig också. Ja.
Nästa låt då, Russian Roulette. Russian Roulette, då kan jag börja då. Det kan du få lov till. Jag ger den en jag tar för mig här. Jag ger den en trea. Jag tycker faktiskt att den har åldrats lite dåligt faktiskt. Jag tyckte nog om den lite bättre när den kom. Jag tycker den är lite klyschig. Det är en helt okej. Jag gillar den här övergången mellan refrängen och vad heter det, versen. Så tycker jag det är lite klatschigt och så, men jag tycker ändå att det är lite för det är något som den lyfter inte nu 10 år efter. Ja. Alexander? Jag tycker väl det är en typisk Gene-låt, får man väl säga. Jag önskar väl kanske att Gene, om vi bara talar generellt om Genes låtar på den här skivan, att han kanske skulle våga kanske göra någonting annorlunda. Det känns ändå väldigt mycket Gene i hans låtar. Det är väl bra, för det är så som det blir. Men jag hade väl önskat kanske någon liten liksom, vad ska man säga, någon liten surprise liksom, sådär. Så att, jag tycker väl att Russian Roulette är en okej låt. Jag har faktiskt gett den 4. Har faktiskt gjort. Så att, ja. Så dålig är den ju inte enligt mig då. Nej, jag är sån att jag syns det är en fet låt. Jag syns att det är inte en av de bästa låtarna till Gene på skiva, men den starten med den bassgången där och sån är bara starten, hvor den extremt råa basslyden syns jag är så jävligt kul. Så efter det så är den inte så kul. Det är liksom starten på låten som är allra kulest, men jag det är en bra Gene-låt, så jag har också gett en 4. Så tycker jag att du får börja med nästa låt där. Never Enough. Det är en sån låt som faktiskt har vuxit på mig. Det var väldigt många som mente att den var så jävligt lik en eller annan Poison-låt. Jag husker, nu kan inte jag fördra Poison, men de mente att den var väldigt lik en Poison-låt. Men du kan säga sån, Poison har ju stjålt allt för att kissa igen i utgångspunktet, så det. Men tycker man nästan man hör lite av King of the Night Town World i låten också. Ja, jag syns det är kul Paul låt. Jag bara tänker på i förhåll till, ja, jag syns både Modern and Delilah och Anna är kul, så det är en kul Paul låt, men den är inte en av de bästa, så den är 4 för mig. Ska jag köra nu? Ja. Jag tycker det är en riktigt bra Paul låt. Det är nog en av låtarna som har växt ganska mycket när jag liksom har lyssnat på skivan igen nu efter väldigt, väldigt många år. Så tycker jag liksom det är en jäkla fart i den låten och liksom bra sång ifrån på sida. Så att jag ger faktiskt den en 5, får den faktiskt av mig i den låten. Jag har skrivit klassisk Kiss, alltså att man känner igen sig lite, som ni var inne på också här, att det känns som det här. Ja, man ville skapa en Kiss-låt, och det tycker man gjorde. Jag ger den en 4. Och det är ju faktiskt en låt som blev spilt under soundchecks i USA, så de drev och vurderte och spilte den. Just det. Ja. Så ja, efter så har vi Yes I Know, Nobody's Perfect, och då kan Alexander få lov börja. Den låten gillar jag ju betydligt bättre än Russian Roulette. Jag tycker faktiskt den är en riktigt bra Gene-låt. Han sjunger jävligt skönt i verserna på den låten, tycker jag. Och refrängen är ju liksom väldigt liksom, ska man säga, det är bra tryck i refrängen liksom så där. Det var en låt som jag fastnade för väldigt tidigt, kommer jag ihåg. Då första gången när jag lyssnade på skivan så tyckte jag att den låten liksom stod ut på något sätt bland hans låtar. Mm. Så den, nej, jag tycker den är riktigt bra. Så jag gett den en 5 faktiskt. Den låten. Mm. Jag tar nästa då. Jag vill först säga så här. Nu har jag hamnat i det här läget. Du vet, när man är Kiss-fan. Ibland gillar man, ibland gillar man inte. Ibland har man en åsikt. Ibland man pendlar så här. Men nu när jag skulle bestämma mig, när jag förberedde mig för det här avsnittet, så gav jag den faktiskt en 2.
Det är ju en Calling Dr. Love-låt det här. Jag kan ändra mig. Om vi spelar in imorgon så kanske jag ger den en femma. Men när jag bestämde mig och jag får hålla mig till min, mitt förbestämde här, så gav den tvåa. För att jag tyckte att den inte riktigt lyfte. Tvåa. Okej. Okay. Jag är mer enig med Alexander. Jag vill, du kan säga sånt. När jag älskar den låta så jävligt när den kom. Och jag gör det framdeles. Det är Gene på sitt bästa, så det är sån där, och det är närmast på den skivas kanske samma Hotten Cold, hvor jag känner att jag kommer 70-tal. Och det er, det håller jag med. Klockeklar sexer för mig alltså. Mm. Ja. Kul. Vad roligt att det skiljer sig så mycket. Men jag gav lite precis innan. Jag försöker försvara mig här. Men, ja, men det är helt grejt att ha olika meningar om ting. Alltså. Ja. Så nästa är ju Stand. Då kan jag börja. Ja, börjar du då. Ja, det är den raraste låta jag vet om. Det är... Vad menar du med rar? Märkligaste. Bra. Ja. Nej, klart, okej. Versene på den låta är omtrent det bästa som är på skiva. Och refrängerna är omtrent det är så dåliga att jag kan inte få sagt det. Så du har sån där den ja, vad ska jag säga? Versen är tärningkast 2 och nej, versen är tärningkast 6 och refrängen är tärningkast 2 eller 1. Så men jag älskar de versen och de är också väldigt väldigt 70-tal alltså. Och ja, i en 4, det blir sån där hybrid mellan 2 och 6. Och då och så syns jag det har lite med texten på de refrängen och alltså det är sån där live to win gånger 2 nej gånger 10 med kompisen den alltså. Yes, ska jag? Du kan ta Alexander. Jag måste säga att det känns lite konstigt när jag bryter in här när jag inte riktigt hör er ordentligt, så det blir så lite. Jag skönner det. Ja. Stand, ja. Det är ju klassiskt Gene och Paul också, att de delar på sången där. Jag får nästan lite så här God Gave-vibbar när jag hör den låten också. De har det lugna partiet i låten också, så nästan påminner lite om God Gave tycker jag också. Där. Så att, det är ju verkligen klassiskt Gene och Paul. Men du har ju liksom Shout Out Loud och du har liksom fler låtar som de har delat på sången. Men jag gillar den här jättemycket, den här låten. Och det som Neil säger lite grann, det finns liksom... Bra saker i låten, det finns mindre bra saker i låten. Men för mig, den får en sexa av mig faktiskt på låten. Jag tycker den är så pass bra. Mm. Jag känner att man bara älskar när Paul och Dean gör en låt tillsammans när de delar på sången. Jag menar, bara där så har de mig. Alltså bara där så är det mål. Det är det ultimata... Precis som Alexander var inne på, det när Shout Out Loud och alltså när man landar så, det är ju så jävla mycket Kiss och det är så vi Kiss-fans vill ju ha mer sånt. Vi hade gärna haft ännu mer sånt i historien så att och jag gillar låten också. Jag ger den en femma och jag håller med lite Nils visst där, men den är ju väldigt klyschigt, men det är samtidigt det som är Kissarna. Jag gillar låten jättemycket faktiskt. Bra. Ja. Okej. Okay. På Hot and Cold. Hot and Cold. Då ska Magnus få lov att börja på Hot and Cold, för han får se lite Hot and Cold ut. Ja, precis. nu ska vi se här. Jag ger den en tvåa. Nej, tråkig. Inget. En av många låtar har jag skrivit. Jag, nu när jag återlyssnar på den så... Men då är du happy att den blev spilt på Kruse då?
Just det, så var det. Alexander? Jag tycker nog faktiskt att det är den svagaste ginlåten på skivan. Ingen favorit alls. Så jag har inte riktigt fastnat för den låten. Och Nils kommer säkert att älska den låten när han kommer ge den betyg. Men jag får ändå en trea av mig, så att jag är snäll ändå. Men ingen favoritlåt från Gins sida på den här skivan. Nej. Det är ju en del av låten är ju en gammal Gene demo som finns i delen från 70-talet. Men jag syns det är en jävligt kul låt. För min del är det näst bästa Gene låta på skiva, så den har ett skickligt 70-tals driv och kult stark femma från mig. Mm. Kul att vi är lite olika. Kul att vi är så olika. Mm. Ja. Alexander kan få börja på All for Glory. All for Glory gillar jag starkt. Jag menar, alltså, det här är ju första låten som vi som Eric sjunger på en Kiss-skiva liksom, och jag menar, vi vet ju att, eller det är det väl va? Ja, det måste det ju vara naturligtvis. Ja, ja. Nej, nyinspelningen av Black Diamond kom först. Ja, men det var det jag tänkte. Jag hade det lite på. Ja, det gjorde han, ja. Ja, men det är första låten hans alene. Precis. Mm. Men jag tycker alltså, vi vet att han kan sjunga bra. Men och han är liksom, jag gillar den låten väldigt bra. Jag kommer ihåg att när jag liksom hörde den när den kom, och så tyckte jag att det var en väldigt liksom bra driv i låten och liksom en bra rocklåt som passar bra till hans röst också, tycker jag. Så att jag har faktiskt gett den en femma. Jag tycker den är en riktigt bra den låt. Magnus? Ja, jag har skrivit att det är en gedigen låt, en härlig låt, gott flow i låten. Det är en om man säger genomtänkt låt, alltså hög standard. Alltså det här är en det är väl Paul, är det Paul och Gene som har gjort låten till Paul, ja. Sen får man komma ihåg det här när man hörde Ace sjunga första gången med Kiss eller Eric Carr. Alltså det är en annan typ av känsla. Det är ett nytt kapitel i Kiss historiken när en ny medlem släpps fram och få sjunga en låt, och Eric Singer gör det med en ära, och låten är ju, den är cool och det är så jävla roligt. Nu har min fru skickat, hon har precis skrivit det jag sa här nu, för hon sitter och hör exakt vad jag säger. Jag fick sms här i bilden samtidigt, men så jag ger den en femma också. Jag tycker skitbra låt. Grymt, kul. Mm. Jag är så överraskad att Paul gav den låta till Eric i det hela. Det är liksom varför han inte sang den själv. Jag syns det är skitkult att Eric, jag syns han är knalljobban. Jag skulle likt att höra med Paul också, hört hur det hade, hvis det kommer en demo en eller annan dag med Paul på vokalpan, så hade det varit jävligt spännande hört. Men jag syns rett og slett det är den bästa låta på hela skivan. Jag syns den låta är så jävligt kul, så det är en klockeklar sexer, och jag syns Eric gör en knalljobb. Det är sån, det är absolut. Den är för mig är en, det är svårt att få sammanligna med 70-80-tal sån, alltså, men det är en låt som är väldigt högt uppe där på någon, på en lista över bästa Kiss-låtarna, alltså. Det ja, kul att du känner så. Mm. Mm. Så Dangerous kan du få starta med, Magnus? Ja, lyfter inte tycker jag. Jag ger den en två. Jag tycker att ska vi säga, det är Paul som sjunger den låten. Nej. Två. Två. Okej, Alexander. Jag tycker väl också kanske det är en låt som, jag vet inte riktigt. Alltså, det är väl en låt som inte sticker ut så mycket, kan jag tycka. För min del sådär. Men det är väl en okej låt.
Men jag vet inte riktigt liksom vad man ska säga om låten. Det är inte så där, ingen favorit. Så jag gett den en trea. Jag gav faktiskt till och med fyra från början, men jag ångrade mig och strök över fyran och ger den en trea. Så att det är väl ganska högt betyg ändå, med tanke på vad jag egentligen tycker om låten. Men en trea får det bli. För min del så jag syns låta är kul, men jag har problemet mitt men är texten alltså. Det är när Paul börjar med sån där nu ska vi göra morsomma ordspel. Det är lite samma med I Just Wanna på Revenge också. Det är sån där det är kanske kul hvis du är 12-13 år och hör texten första gången, men jag har gitt den jag har gitt 4, men det är nog en svag 4 alltså. Så ska Alexander få lov att starta på I'm an animal. Alexander is an animal. Ja, vad tänkte du? Den heter Kördes ju live sen också. Det var ju Jeans låt som kom med där och jag har väl lite, jag tycker den är lite för seg den låten alltså. Den är lite för långsam för min smak. Alltså det går inte alls att jämföra med som sagt Yes I Know Nobody's Perfect liksom. Den är ju jättelångt ifrån den kvaliteten eller den nivån på en låt. Så att jag tycker nog att den är lite för seg för min smak och den går lite för långsamt på något vis där lite. Jag gett den en trea jag gjort. Jag har svårt att veta riktigt vad jag ska tycka om den här låten egentligen. Jag kommer minst att jag inte tyckte sådär om låten sådär jättemycket när den kom. Och nu när jag har lyssnat igenom skivan några gånger sådär de senaste dagarna så har väl liksom inte den liksom, det har väl inte ändrats på något sätt. Så, kan man säga. Så en trea för min del. Jag är ganska snäll ändå. Mer än en trea. Mm. Jag tar den. För mig så är den lite sån som en lite dåligare bron till Within. Det är så lite samma typ av låt, bara lite dåligare. Så jag har också gett en 3. Jag syns den är helt kul, men jag syns det är den dåligaste Jean-låten på den skivan alltså. Ja, jag också har gett den en 3. Jag tycker den är okej låt. Håller med lite Alexander där, att den är lite seg och den gjorde väl ingen lycklig när den spelades live heller, så kan jag tycka heller. Så att ja, okej låt. Kan du få fortsätta med When Lightning Strikes eller Magnus? Ja. Jag lyssnade på den senast precis innan vi spelade in det här avsnittet och jag minns den som lite bättre faktiskt. Jag tycker nu kanske jag var lite stressad och sådär, men min utgångspunkt var en klar femma här, men nu börjar den pendla mellan 4 och 5. Men jag vill nog ändå säga en femma. Vi får komma ihåg att Tommy har ju varit en producerande medlem i Kiss även innan han blev en officiell medlem. Han har haft ett band innan där han har varit drivande och sånt där. Så att det här är ju första gången och han har varit med på Kiss-låtar innan han blev medlem och sånt där. Så här är ju första låten som han får framföra då. Och så det ligger många år bakom och känsla bakom det här att han ska göra en låt. Och han har ju mer tagit i Israelis plats än Eric Singer exempelvis då. Så att han kommer fram och sjunger är ju spännande, läskigt, och en del som hatar han tycker att det är tråkigt att han får komma fram så här. Men låten är cool och den är ju den här spaceman feelingen, att man vill göra att den är ju skriven och framförd som att det är gitarristen som ska sjunga och komma in och sjunga, så den är ju ascool låt tycker jag med gott sväng och sånt där, så att jag tycker att den är ascool, så jag
jag sätter en femma på den. Mm. Alexander? Tycker det är en cool låt som liksom passar Tommy väldigt bra. Och det är som Magnus sa, att de kör ju väldigt mycket på det med Spaceman liksom, stuket på den och sånt. Och det känns väl egentligen som att den är nog passat lika bra till Ace, den här låten egentligen, som har passat på något sätt. Att det är verkligen en Spaceman-låt, om man säger så. Oavsett vem som har de skorna på sig just då. Så att, nej, men jag tycker det, liksom, det funkar bra, och det var ju spännande att Tom fick en låt. Man hade ingen direkt uppfattning, eller jag har ju aldrig lyssnat liksom, så mycket på vad han har gjort tidigare så med liksom, men han sjunger aldrig lead i Black and Blue när nej, han, nej. Så att, det var ju egentligen ingen som hade hört honom direkt så som lead-sångare, eller jag hade inte gjort det, så att man var ju liksom en, ja, man visste inte riktigt vad man skulle få för något, men jag tycker ändå att det är en helt okej låt, och jag har faktiskt gett den en 4, så att det får han av mig. Jag är sån att det är faktiskt den låta jag verkligen har skiftat mening om, för den för så vill jag absolut ge den 3, för jag har lite sån där, jag vet inte, jag syns inte låta dålig, och det har med, jag tror det är mer att jag har lite vanskligt att placera den liksom i Kiss universum på en måte. Det, på en måte stämmen hans låter lite mer främmed för mig på en Kiss skiva än det Ericsson gör, för Eric har lite mer, ja, lite mer som Peter Criss-aktig stämma än det. Tommy har en helt forskjellig stämme från någon som har sungit i bandet för. Så men när jag hör på nå, så syns jag den fungerar bättre, så jag har ändt upp med en 4 på den då. Men jag tycker lite som Alexander där, just det du var inne på där, att den kunde lika varit Ace Frehley som framförde den, och det kan ju reta en del fans också lite, att den var väldigt Spaceman feeling på den. Ja, de som inte liker Tommy kan väl säkert inte fördra den låta ett helt tapp, så. Ja. Sist kan jag starta och säga Nej, jag syns det är en jävligt kul låt, och jag syns den fungerar jävligt bra live, så alla de som driver och masar om att den må de bytte ut i förhåll till ett eller annat, det är bara att glömma, för jag syns den är så kul live. Så nej, jag syns väl bortsett från All for Glory som Paul har skrivit, så syns jag väl det är den bästa låta till Paul på skiva. Så stark femmer. Han får inte sexer som yes, I know nobody's perfect eller All for Glory, men den är hacke heller med en stark femmer. Då tar jag nästa här då. Jag vill faktiskt ge den en 6. Jag tycker att den är fantastiskt bra. Men nu när jag lyssnar på den precis innan här, så blir jag faktiskt lite förvånad över studioversionen. Den är ju, alltså live, den här låten har ju växt. Alltså jag tycker precis som Psycho Circus-låten, så har Kiss fått till den live. Precis som man fick till det med I Stole Your Love på Alive 2. Jag tycker ju att den låt, att I Stole Your Love är ju en 11 på en 10-gradig skala live. Och i studio så är det är en bra låt, men den är inte ens närheten av att nå de topparna som de gör live. Och jag får lite känsla med Seye också, att den har växt in i kostymen och är fantastiskt bra låt. Jag hade ju, men när jag hör säga studioversionen, så är det ändå, jag har med mig hur bra den är live 2019, 2015, 17 och när de har kört den här. Så jag tycker den toppen låt, men som sagt, den är lite svagare i studioversionen än idag. Så vad sa du, tärningkast? Nummer 6. Jag bara tänker sån där sammandrag. Vad syns du, är det en skiva som har vuxit på 10 år eller en dålig på 10 år, Alexander? Alltså jag ska
prata om Seje först. Ja, det ska du. Nej, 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 jo, det är såklart du ska. Ja, men Seje då. Ja, Seje. Nej, men jag tycker väl att det är liksom Seje är ju också. Jag är lite innegrann på det som Magnus sa också, att när jag lyssnade på om den är nu med studioversionen, då hörde jag egentligen live-versionen. Alltså det blir konstigt, man har hört den live så mycket den här låten. Och då blev man nästan lite förvånad, ha, det var så här studioversionen lät liksom. Sådär. Det var lite svårt att få ihop det sådär. När man... Exakt. Ja, det är nästan blivit en helt annan låt live än vad som finns här. Men det är en jättebra låt och liksom, den får en femma av mig. Och liksom, det är svårt att liksom, veta vad man ska säga mer om den, men det är en jättebra låt där, självklart. Men vad syns du om när du har hört igenom skivan nu i förhållande till på 10 år? Har han vuxit eller har han hållit sig eller är han dålig? Ja, den har inte blivit sämre, den har inte blivit. Det tycker jag inte. Alltså, men jag tycker fortfarande att många av de här låtarna håller väldigt, väldigt bra. Och jag har alltid, om vi ska ställa den här då mot Monster då, som är liksom de två senaste skivorna som har kommit då, så tycker jag att den här är mycket bättre än Monster. Det tyckte jag redan när Monster kom. Tyckte jag att den här är inte alls lika bra som Sonic Boom liksom. Så att den här håller jag liksom mycket, mycket högre. Så jag får nog ändå säga att den har åldrats ganska bra den här. Jag menar, det är riktigt bra låtar. Jag menar, som vi säger, liksom, Nobody's Perfect. Yes, I know Nobody's Perfect. Liksom, say yeah, jag menar, nej. Alltså, jag tycker den är fortfarande en riktigt, riktigt bra liksom, rockplatta, kissplatta. Tycker jag. Syns du, Magnus? Nej, men jag vill återkoppla lite till det Alexander sa förut, att man hade ju lite mer relation till den under en period när man lyssnade på den ganska mycket, och någonstans så har den åkt i, inte i papperskorgen, men den har åkt in i hyllan och blivit kvar där mycket, så när man tar fram den och lyssnar så blir det, man har ju inte spelat sönder skivan lika mycket som vissa av de gamla skivorna som man lyssnar på oftare, så att det blir med lite nya ögon eller öron man lyssnar på det, så att, men jag tycker att det är helt okej. Det som är roligt är ju nu faktiskt att nu har det gått en massa år, precis som de andra skivorna som det är jag menar, vi har skivor som fyller 30 år, väldigt många, och 40 år, och så den här fyller 10 år, det är också en tid nu, även om tiden går mycket fortare tycker vi idag än vad det gjorde på 90-talet. Så avståndet från releasedatum till idag, det har blivit större. Så att jag tycker att det är en helt okej skiva. Och den jag tycker det är någon låt som jag var inne på som har tappat lite, tycker jag. Och så. Men annars så är det en bra skiva. Förvånansvärt bra skiva. Jag för min del jag var också sån, jag hörte extremt mycket på den. Jag hade nästan, jag tror fram till sommaren, så från oktober fram till sån maj juni, så hörte jag den på en eller två gånger om dagen nästan. Så det var helt, ja, jag spelade den alltid i lurarna när vi ut och gick liksom. Jag hade den, jag var hur ofta som helst, så jag kom ihåg när jag körde tidningar, så lyssnade jag på låten på skivan liksom. Och ja, det är samma upplevelse för mig. Den gick liksom hela tiden. Men jag sån där, jag syns absolut den har hållit sig, och det jag har lite samma förhållande till Monster i förhållande till Sonic Boom, att jag syns Monster inte redo att komma sig så högt. Men som vi har ju sagt det för med Monster, jag vet inte om det är på grund av där produktionen och masteringen som jag syns den är vanskelig att höra på. Och det syns jag inte Sonic Boom med. Jag liker lyden på Sonic Boom. Så det, nej, sån är det. Rätt för Sonic Boom, så detta fick vi faktiskt önska om att vi ska göra efter Live to Win avsnittet faktiskt. Någon som ville att vi skulle ta Anomaly också. Det passar ju väldigt bra att ta en genomgång av Anomaly med Ace när den har nästan 10-årsjubileum. Nej, den har 10-årsjubileum och den kom väl rätt för, gjorde den inte det? Jag menar att han kom för Kiss-skiva. Om det var i mitten av september eller något sånt, eller sent i september. Och det är också typiskt klassiskt i Australien att släppa någonting så här precis innan Kiss släpper något, eller samtidigt.
Gjorde han det med Trouble Walking också? Kom Trouble Walking rätt för Hot and Shell? Ja, den kom precis före, tror jag. Och det är ju Ace första skiva som kommer alltså på 20 år, får vi säga också. Ja, visst det. Det var den skiva som skulle komma till våren. Ja. Precis. Vart enaste år sedan Trouble Walking som skulle komma till våren. Ja, men det var den skivan också. Och jag menar, sen så klart så tog det ju några år där när Ace då blev involverad i Kiss igen, så gick det ju liksom bort några år där och sådär. Men jag menar, det var väldigt mycket snack om det där, vet jag. Vi säger 94, 95, 90, någonstans där 93. Då var det väldigt mycket snack om att han skulle göra någon, att han hade en skiva på gång och sådär. Men sen var det lite tystare egentligen under tidigt 2000-tal, va? Det var inte så mycket snack om liksom någon soloskiva från Ace sida. Och jag kan minnas i alla fall. Nej. Men det liksom det du hörte var ju den demon som kom på, det kom i en låt som kom på den, vad heter den tribute skiva till Ace igen, där var Take Me to the City jag på. Spacewalk. Ja, det, og det Take Me to the City er litt sånn rart at det ikke kom med det på, for det er en jævlig kul låt, synes jeg. Veldig typisk, og da kom jo demon ut med Sister på samtidig, for den er fra spilt inn samtidig. Ikke den som er på skiva, men demon. Mm. Så, men bortsett fra Take Me to the City, så er jo dette det første solo-greiene på, ja, de, nå må jeg telle, 20 år mellom de to, ikke? Mm. Ja. Och det blir ju samma sak där då. Han slutade Kiss 2001. Så det är 8 år efter han lämnade bandet. Så att det var också uppfriskande att han dök upp. Jag måste ju erkänna att jag har ju allas soloskivor. Nej, jag saknar någon av Peter Criss. Men jag saknar faktiskt den här skivan. Jag äger inte den skivan, så att jag kommer bra. Jag har den varken på CD eller vinyl. Detta original, när första utgåvan av vinylen. Ja. Snacka att man vill man gör munnen, man gör den sminkade munnen på han där. Man vill ju verkligen. Men snakk om cover, sånn, er det noen som er like glad i meg som det ikke det coveret er? Jeg tycker omståndet er skitfult. Ja, jeg må innrømme at det funker litt bedre når det er i foil, sånn som det er på den. Men ellers så, det er noe av det jævligste coveret jeg vet om. Ja. Ja, jag kommer ihåg när det dök upp någon bild på nätet där han sa, här är det omslaget till Ace nya skiva. Jag tänkte, vad fan är det här för något? Men jag tycker det är så jävla super. Det känns ungefär som att, vem är det som har gjort det? Är det Ace själv som har gjort det? Eller vem är det som har gjort omslaget? Jag är inte säker. Jag tror kanske han har i så fall bestämt något väldigt. Men det känns lite grann som typiskt Ace också. Liksom att, ja, men jag gillar att hålla på med datagrejer och sånt. Och så kan han det egentligen inte. Och så blir det något jävla skit. Det är som hans tidiga hemsida ungefär. Han såg ju för jävligt ut liksom. Ja. Och de där kunsttrycken hans från 95. Ja. De är ju inte så jävla snygga heller. Så att, det här omslaget är under all kritik. Det är liksom. Ja, det är nästan lika fult som Hot in the Shade typ. Men nå kommer det den 10-årsjubileumsutgaven av Anomaly. Nå kommer jo med det der hvor han står og holder gitaren på med nytt cover. Ja, just det. Ja, ok, ja, det er kul. Så det bildet synes jeg er kult. Så, men der hadde jo også, før skiva kom, så hadde du den der promoen hvor du hadde litt Outer Space med den der Uncle Lumpy og de der to ungene, hvis dere husker det. Husker dere promofilmen? Nei. Nei, jeg har misset det. Det er sånn Uncle Lumpy som er sånn der litt tjukk med hockeyfrilla, dere sier. Ok. Som
som unge, noen unger som kommer og sier, ja, men Ace kom med ny skive, det har vi gledet oss til. Så Uncle Lumpy sånn, ja, men jeg har gledet meg til dette 20 år. Så kommer Ace på noen motorsykkel og sånn, spiller da, deler av Outer Space. Det synes jeg var jævlig kul. Men, kan du jo ta en kjapp gjennomgang av skiva og sånn der. Den starter jo, for min del så var det sånn der Foxy and Free. Det synes ikke jeg er den riktige låta å starte den skiva med, synes jeg, altså. Det er sånn, for min del så er det en av de låtene jeg synes er minst spennende på skiva, men faen har jeg skrevet mer. Det er en solid Ace-låt, men det er ikke en åpningslåt som er så bra at det burde starte med. Men jeg har vært snill og gitt den en terningkast 4. Ok. Hva sier du, Alexander? Det är ju ganska tung låt, får man ändå säga. Jag kommer ihåg när jag liksom... Jag kan också säga så här att den här skivan lyssnade på ganska intensivt, men inte alls lika mycket som Sonic Boom. Nej. Den här skivan fick egentligen inte mig lika mycket chanser så, men jag kommer ihåg att jag lyssnade på den kanske i alla fall några veckor väldigt, väldigt mycket, när minns jag. Jag kommer väl ändå ihåg det som att jag blev lite ändå överraskad när liksom första låten drog igång. Det var en ganska tung låt då, men det som du sa Nils, jag ger den en 4 också. Det är väl liksom en okej Ace-låt, men inget liksom, jag vet inte, inte något mer så egentligen. Nej. Ja, jag ger den en 2. Jag tycker inte det är något så här jättespännande. Nej. Jag... Ja. Alexander, du kan fortälla Outer Space. Det är nog emot. Det är faktiskt en låt som jag tycker jag gillar mycket, mycket mer. Mm. Ett helt annat driv i den låten. Och alla de här låtarna, så Ace gör ju låtar på sitt sätt på något vis. De blir ju Ace-låtar. Men jag tycker att Outer Space har en helt annat driv och en helt annan liksom text och allt det där. Och jag gillar den skarp, den låten. Jag tycker jag har gett den en 5. Mm. Det är vad den låten får. Jag har gett den en 3. Jag vill ju säga så här också, att jag går inte igång på de här soloskivorna med Ace Frehley och Peter Criss och sånt där. Jag har inte lagt min själ i det här, så att jag kommer hålla rätt låg profil när vi pratar här. Jag har inte så mycket att tillägga. Jag har lyssnat ganska lite på låtarna, men jag ger det en 3. Jag tycker ändå att det är en av de bättre låtarna på skivan. Ja, jag älskar den låta så jävla att det för mig är den en stark 5. Det är nästan så jag kommer upp på 6. Så, men det är liksom typisk Ace då. Det är ju ingen Ace låt. Det är han som har skrivit den. Så han är otroligt flink till att spela andra sina låtar, särskilt låtar som man inte har hört och har hört för. Så når jeg greier å gjøre det til sine egne, men en sterk 5, altså. Mm. Så jeg kan begynne på Pain in the Neck. Det er en låt jeg ikke synes er noen sånn spesielt spennende. Det er en sånn der midt på treet som ikke gir meg noe særlig i det hele tatt. Det er en 3 fra min side, altså. Ja, jeg tykte den var okej, så jeg gav også en 3, tycker jag. Okej låt. Så att, Varken mer eller mindre egentligen för min del. Ganska en låt som inte lämnar så speciellt mycket avtryck och som inte säger speciellt mycket. Alltså, jag vet inte riktigt. Det är ingen sådär... Nej, den lämnar ingen större avtryck, tycker inte jag. Så jag har gett den en 3 också. Den finns där, men det är inte så mycket mer. Nästa låt är Fox on the Run, va? Ja. Yeah. Och det säger väl kanske mer om mig. Jag tycker det är den bästa låten på skivan. Jag ger den 4. Slade cover. Sweet. Eller Sweet menar jag. Sweet cover. Jag tycker den är... Ja, men det är kul när Ace gör andras låtar. Mm.
Nei, jeg har akkurat det samme. Men det er jo Ace og coverlåter. Folk som når den fungerer som kjempebra. Jeg elsker originallåter også. Det er femmer. Ja, men det er samme for min del. Altså, jeg sier samme som ni andre har sagt. Ace er ekstremt bra på å gjøre coverlåter. Og den her passer Ace tycker jeg er jättebra också liksom. Han sjunger låten och sånt, så att jag gillar originalet också. Så jag tycker att en femma får med mig. Det finns inte så mycket att klaga på egentligen. Så är det Genghis Khan och den syns jag, ja, ska vi säga att det är en instrumental. Det är ju noe sång där. Men jeg synes den er, jeg er ikke så veldig glad i instrumentaler ellers, men jeg synes Genghis Khan er skitkul. Det er en femmer, og det lille som er av vokal der, jeg synes måten de har gjort det på er jævlig kult, altså. Ja. Nå lurer jeg på om er du tilbake? Ja, han er med der litt, han ser litt trøtt ut. Men jag tycker det är lite bortkastat med mer eller mindre instrumentala låtar. Jag tycker netta, etta, två kanske någonting. Jag tycker, ja. Nej. Du Alexander? Jag tycker väl att det är en okej låt, men det är väl som vi har sagt där också, att det är liksom ingen riktig låt så, utan det är ju en instrumental låt med en refräng kan man säga. Det finns inga verser i låten. Så att jag får nästan lite Beatles-feeling när jag hör refrängen. Det är väldigt så här släpigt och väldigt så här, det är nästan som sena Beatles på något sätt, med Flower Power Beatles ungefär i refrängen, som jag kan få lite sådär. Men det är ingen liksom, det är ingen riktig låt, och jag har lite svårt och sånt. Så jag ger den en 3. Jag tycker att låten är värd. Då kan du få lov att fortsätta på Too Many Faces du. Ja, Too Many Faces tycker jag ändå är en ganska bra låt. Jag tycker den sticker ut lite mer än kanske många andra på den här skivan. Jag har gett den en 4. Jag har gett den. Och återigen så liksom det är en klassisk Ace-låt på något sätt. Sådär. Så att, ja, nej, men jag får en 4 tycker jag. Den är värd. Mm, jag tycker det är en av de 3-4 låtarna som är okej då. Så jag ger den en stark 3 då. Jeg har gitt en 4, men for meg så er det, ja, det er veldig midt på 3 låta. Det er, bortsett fra en annen låt her, så er det vel det som jeg, ja, den gir meg ikke så sinnssykt mye, men jeg synes ikke den er dårlig heller, liksom. Nei. Så, Alexander, Change the World. Change the World? Den är väl en låt som är något sämre kan jag tycka då, om vi pratar om liksom den här Too Many Faces, den låten till exempel. Tycker jag väl att Change the World kommer kanske inte riktigt upp till den nivån. Så att jag har gett den en 3, den låten. Och kanske skulle behöva egentligen kanske lyssna lite mer på skivan än vad jag har gjort. Sådär, för att återkoppla, om man säger så. Jag tycker nog att en 3 får låten i alla fall. Men lyssnar jag på Change the World säger vi kanske 10 gånger, så kanske han får en 4. Det är inte omöjligt. Men en 3. Göteborgs poäng är 2. Okej. Okay. Change the World hos mig. 5. Jag syns det är näst kulaste låta på skiva. Det jag syns är kult, men att det var något jag inte förväntade för Ace i det hela tatt. Och jag syns det funkar som F. Det är andra låtar här som inte funkar så bra som jag hade förväntat, men akkurat Change the World syns jag är knallbra. Det är mycket det att den är annorlunda, så att jag inte förväntat att den skulle vara som han var. Space Bear. Ikke beer, men bear. Deg, Magnus. Du er veldig glad i sånne rymdbjørn, nei. Nei, jeg satte etter på den. Jeg har lyssnat for lite på... Det er noen låter jeg har satt en etter på, og den har jeg satt en etter på. Jeg har ikke så mye mer å tillegge. Alexander?
tycker det är en jävligt kul titel då. Det tyckte man naturligtvis. Liksom, det får man ändå säga. Titeln är skitrolig, men för mig så är det liksom också det här med instrumentallåtar. Det känns som en bortkastad tid. Liksom. Det känns som att han inte orkar att skriva två låtar till eller någonting. Då slänger man in lite instrumentala grejer istället. Så jag tycker att instrumentala grejer är helt meningslösa på skiva. Liksom. Jag tycker faktiskt att det är inte mig någonting i alla fall. Så den där får en tvåa. Jag är snäll ändå i en tvåa. Men det är... Ja. Ja, jag känner lite det samma. Jag likar den kanske lite mer. Jag har gitt den en treer. Men den känns lite som det är fyll. Mm. Ja, Alexander, du kan få A Little Below the Angels. Ja, jag gillar den låten skarpt för att den är så annorlunda mot mycket annat på skivan. Ja, den är akustisk va? Ja, och det är ju någon det är några barn som sjunger på låten och sådär. Den är liksom, och han sjunger om liksom att han har liksom kraschat sina bilar och han har supet och han har liksom ångrat det mesta och allt sånt där. Han ångrar allt och sådär, vad han har gjort tidigare. Och inte texten är väl inte världens bästa alla gånger, men jag tycker ändå att det är en sån annorlunda låt att den sticker ut så extremt mycket. Så jag gillar låten skarpt. Jag kommer ihåg att jag gillar låten när jag begav sig, och när jag lyssnat genom skivan några gånger nu så tycker jag att den står sig liksom i min bedömning. Så jag får en femma faktiskt på den. Så pass bra tycker jag att den låten är. Mm. Ja, jag ger tre. Var det barnekori som drog upp för det här? Ja, nej men det var... ja, nej jag tycker... Nej men jag blir lite så engagerad tyvärr. Jag känner mig lite utanför här när vi pratar den här skivan. Jag känner mig ute på halis. Så att, Ja, för min del så är det sån, den är lite som Change the World, att jag liker att han gör något som jag inte hade förväntat i det hela tatt. Men när Monique och det barnkoret där kom på slutet så syns jag det blir så jävligt på slutet där, att jag syns det är kul helt fram till då och så rätt nedover från så. Hade låta varit sån som den är på begynnelsen hela tiden, så hade den gitt en stark 4, tänker jag, med ände på en 3. Så ja, så kan vi ta Sister. Det är en jävligt bra Ace-låt, men problemet mitt att den är så väldigt vad jag förväntar mig från Ace, att den nästan blir en karikatur av en Ace-låt, hvis du skjønner vad jag menar. Det blir sån Ace spiller Ace, och det är sån, men och så kan det hända att jag hade den på demo i så många år först i bra kvalitet som var i närheten av detta, så det, den är bra, men det blir lite för förutsägbart, så det är sån, den får en 4 av mig. Ja, jag hade skrivit lite att det var lite Kiss-sound eller Ace-sound. Ja. Jag ger den en 3. Jag tycker den är okej. Okay. Det är väl det att Ace, ju, som du säger, Ace gör cover på sig själv. Liksom. Verkligen. Det är väldigt mycket Ace över den här låten. Och sådär, och det är inte en bra låt. Så att jag har gett den en 4. Jag vet det. Så är det It's a Great Life. Jag kan då börja på den. Där är också det att den fungerar på samma måte som Change the World för mig. Jag syns det är en jävligt kul låt som hvor han gör något jag inte förväntar, och det är en klockeklar 5 från min del alltså. Jag gör en 3. Alexander? Ja, men det är väl samma här. Jag tycker det är bra. Man vet vad man får. Det är en bra liksom Ace-låt. Och den står väl ut en del ändå, tycker jag, i förhållande till liksom mycket annat och sådär. Ja, men det är en bra låt med ett bra driv, och jag tycker den är värd en 4, tycker jag. Så det har jag skrivit på den. Och där har jag en følelse att när vi kommer till Fractured Quantum, så har jag en følelse hvor bedömelsen av vi kommer till ligga omtrent. Magnus 1, ja. Och One, ja. Alexander, nej, är, jag är snäll och ger den en 2. Ja, jag är så snäll hela tiden. Jag har varit ännu snillare och ge den en 3, men jag må innrömma att
att alla de där Ace-instrumentalerna på slutet av skiva så är det bara Fractured Mirror som har grejat att hålla så att jag sitter och hör igenom hela låten alltså, av de instrumentalerna på skivan alltså. Men jag tycker redan 1978 att det var onödigt att ha en instrumental låt, även om precis som du säger den kan vara okej instrumental, men det är bara löjligt. Bort. Ja, men det instrumentala låtar är ganska ointressant tycker jag. Det är faktiskt. Det kanske är annorlunda om man är musiker eller någonting, så kanske man ser det som en låt på ett annorlunda sätt. Men i min värld så är det ganska, känns det som det bara är utfyllnad, känns det så. Men sån och efterkant, hur känner du att kan spöra Alexander först, hur känner du att Anomaly står i solokatalogen till Esa, sån cirka? Jag tycker ju inte att skivan har åldrats så där jättebra alltså. Jag kan nog tycka att jag tyckte nog att skivan var bättre när den kom än vad jag tycker att den är idag. Även om det finns några riktigt bra låtar på den liksom, så känner jag väl ändå så här att jag vet inte om den har åldrats så där jättebra liksom. Den är väl någonstans där i mittenskiktet liksom. En väldigt liksom, skulle jag sätta något betyg över hela skivan så blir det liksom kanske en stark trea, möjligtvis en svag fyra. Om jag ska liksom sätta något betyg över hela skivan rakt över så. Den ligger väl någonstans där liksom i medellandet på något sätt liksom, så för min del. Alltså jag bryr mig inte om skivan. Det är så mycket annat jag tar in i kissvärlden hellre än att nu har jag inte ens skivan så jag kan inte sätta på den hemma. Ja, man kan använda andra digitala saker, men jag sätter hellre på Tokyo 77 eller Sonic Boom eller något annat än att ge den här Israeli-skivan någon mer kärlek. Men jag syns det är lite morsomt om du ser bilder av den nu när du har Origins 1 och Freeless Comet över den andra världens skulder och sånt. Så. Ja, man får pimpa väggen lite här. Men jag bara tänker för min del, jag hade sån när den skiva kom så var jag sån där wow, det är det bästa Ace har gjort sedan 78 skiva syns det, mente jag då, men i motsättning till Sonic Boom så syns jag kan ha hållit sig så bra som jag var ju mer glad i skivan när den kom än det jag är nu. Och det tror jag egentligen har slått mig för jag har hört på den idag, men det är sån. Jag syns inte, jag liker väl en skiva som Spaceman bättre än det jag gör Anomaly nu tror jag. Men och ja, ett bästa i soloskiva bortsett från 78 skiva som du inte slår i det helt att är, syns jag väl kanske där Trouble Walking från Dells alltså. Ja, det får man nästan hålla med om också faktiskt. Det Trouble Walking är nog på andra plats för min del liksom. Det är nog den bästa liksom, måste säga, osminkade skivan som man har gjort. Ja. Om man säger så. Det tycker jag. Ja, men det håller jag nog med också. Det känns som det fan. Okej. Okay. Där försvann Magnus. Från Magnus. Ska vi se. Jag inte han var med dig. Men då. Okej, okay, da forsvant bare Magnus, så hva som har skjedd i Göteborg, det vet ikke jeg, men vi er jo stort sett ferdige med det vi hadde tenkt å gjøre i dag, samme Søren. Ja, vi var jo nesten, det var jo tur det, vi har jo satt betyg på både de her skivene, både Anomaly og Sonic Boom, så at vi er egentlig klare med programmet, så at vi får liksom runde av den ja. Lite snabbere enn vi tenkte oss. Ja, men jag syns det var kul att få hört allt på nytt igen. Absolut. Så ja, jag ska förresten till Göteborg och se på Alice Cooper på lördagen, så hvis det är någon annan så ses vi, då ses. Ska du dit? Ja, så vi kul. Ses där.
kult, kult. Det är jag och Vegard kommer. Så alla andra också, bara säg hej, hvis det är det. Japp. Japp. Så ses vi, och till nästa gång. Keep on kissing! Yeah, we are the rockers.